Det var långt där i botten men det var för länge sen. Det var 2014 då jag pratade med mig själv. Jag sa lilla börja köra, måste bygga upp dig själv. Hämta första kassen och jag skickar med min vän. Det går bra nu, vet vad jag ska nu. In i studion gör en hit, sen skickar gubbar in i stan nu. Jag har en plan nu, ey like vart ska du? Vem är du, vad var du? Hårda tider de var inne då du synde sitta av i gamla minnen. Det var minnen, hoppa över mannen, dra ni sig. Du glömde jag, glömde för att fucking trycka av. Ni ser händer, inga händer, kommer inte lägga av nu. Ey jag pull up on cross, jävla bitch du är redo för dom. Skott i glock, när jag ser då kommer ej ha någon broms. Det vi mot tom, mercy det finns inget sånt i deras tomt. Torpeder kommer trycka på dom. Vem här är mannen då? Den blir till kvällen. Vem här är mannen efter dag lämnat cellen? Vem här är man utan kanen och västen? Vem här är man utan fucking tabletten? Vem här är man när dagen blir till kvällen? Vem här är man efter att de lämnat cellen? Vem här är man utan kanen och västen? Vem här är man utan fucking tabletten? Vi är töntar, de här är med afnin. 15 bast, halvkasse, gå gör det matematik. Fredag kommer från Marconi ända ner till mandolin. Psykopaten med vapen, jag sa till Aina i refik. Overseas på business, sälja street. De parler, skicka upp han som en bicyclet. Skicka kiss, alle, alle. Jag ser henne, jag ser undan alleta. Knulla hela världen, jag har alltid tokat hem. Young G on the wing, han är fett driftig. Hanush, han ziri, atikum zippi. Jag var löffare med åren, vi blev tuffare. Nätten nice, valen, alla kassarna vi kuttade. Stuga bilen, sett press, ingen stoppram. Tysk reggad RS, kaliber 40 Glockman. Krigastam, jag är berber, den här rottan ska bli skottad. Skott, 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 tills han tror han är i Skottland. Vem här är man när dagen blir till kvällen? Vem här är man efter dag lämnat cellen? Vem här är man utan kanen och västen? Vem här är man utan fucking tabletten? Vem här är man när dagen blir till kvällen? Vem här är man efter att de lämnat cellen? Vem här är man utan kanen och västen? Vem här är man utan fucking tabletten? Ring, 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 ring